årton kvadrat kompletterar och skriver trycket på formen ax. Addera b i parentes i kvadrat. Addera c c. Okay. 200 är inte en, en kvadrat, så perfekt kvadrat. E, så har vi x upphöjt till 2, addera 20x, addera 200. I 20x hittar vi och sen 10. Det betyder är att vår första term är x, och andra term är 10. Så har vi x är där med 10 upphöjd till 2. Då har vi tagit 100 redan. Jag ska säga, göra så här. Jag ska räkna den här, så har vi x till 2, adderar 2, multiplicerar med 10x, adderar 100 egentligen. Då har vi 100 redan där. Så om jag, jag ska skriva den här nu i, i den formen som de vill så har vi x till 2, adderar med 20x, adderar med 100, så adderar vi med 100 till, därför att vi har 100 där. Och den här, bara den här, har vi x därmed 10 i parentes i kvadrat och sen har vi 100 kvar. Som jag gör sådär. Ska vi titta på b. b. Har vi 4x upphöjt till 2, med 20x därmed 10. Då har jag egentligen här så har jag 2 multiplicerat med 2x. Därför jag har 4x2, så den här är 2x och 2x då. Och då har jag den, den sista, om jag har 20 så har jag 4 redan. Vad blir det då? Fem då? Och då blir det 20. Okay. So, det betyder att jag har två x. Det är subtraherar med 5. Ja. Eh, I kvadrat. Oj, jag har ingen penna. kan ta den här pennan nu då. I kvadrat. Eh, om jag räknar den så får jag 4x2. till eh, Subterrar med 2 multiplicerat med 2x multiplicerat med 5 och där med 5 upphöjt till 2. Så har jag 25 där egentligen. Men jag har bara 10. Så om jag kan göra så här nu då, så har jag 4x2 är lika med där eller där. Med 20x där med 25. Den har jag där. Men jag har bara 10, så jag måste subtrahera den med 15. Då har jag den här nu. 2x minus 5 i kvadrat subtraherar med 15, så får jag den där 10 som är angivet.